De här myterna som florerar i samhället om konstfältet. Vad var din första reaktion när du läste dem? Är de uråldriga? Är de självklara? Eller vad tänkte du liksom, när du såg dem? Jag tänkte så här. För det första är det inte myter utan det är den första. Utan det är tyvärr politiska åsikter och uppfattningar om hur vi ska se på konst och kultur i samhället som jag möter och som jag försöker bemöta. Den första är nog mer av en myt, men de andra är faktiskt sånt som jag får höra som argument i diskussioner om kulturpolitik. Det andra är att jag är väldigt angelägen om att bryta ner de uppfattningarna eller myterna som vi kallar dem. Utom möjligtvis den tredje. och det kanske har att göra med att jag tolkar den annorlunda än vad ni har tolkat den när ni har formulerat den. Konsten vill vara fri. Ja. Och det är utifrån den diskussion som vi har haft om konstens möjligheter att själv få välja sitt sätt att uttrycka sig. Ni kanske, några av er uppmärksammade att vi har en ledamot i Sveriges riksdag som tycker att Carolina Falk som har målat vaginer på skolväggar skulle sättas i fängelse för sexuellt ofredande. Det är Margareta Larsson från Sverigedemokraterna som sa det i en kulturpolitisk debatt i riksdagen. Och då blir det så otroligt viktigt att man inte säger att det är en myt att konsten ska vara fri. Utan att man faktiskt menar allvar med det. Att det faktiskt är så att konst och konstnärliga uttryck aldrig i sig ska leda till att politiker kommer med den typen av uppfattningar eller utspel eller krav. För att jag är så otroligt upprörd över det uttalandet. Och det vet jag att de allra flesta är det. Och Jimmy Åkesson fick faktiskt igår frågan vid ett medietillfälle och han tog avstånd från sin svärmor som du vet. Och det var ju bra, men det var han tvungen till. Och vi ska tvinga dem till att inte komma med den typen av uppfattningar fler gånger. Det tycker jag är viktigt. Jag tänker att det finns två nivåer här också på att vara fri. Det ena är väl kanske det här med, är det möjligt att vara fri? Alltså att jag tänker att konsten vill vara fri är en myt på samma sätt som journalistikens objektivitet. Det kanske är möjligtvis någonting man kan sträva mot, men den går egentligen inte riktigt att infria sig, för man är alltid i en utgångspunkt, i en position i samhället. Så frågan är då, vad ska konsten vara fri från? Och det var precis det jag berättade, nämligen fri från framförallt klåfingriga politiker som vill bestämma vad som ska visas. Armlängds avstånd brukar vi tala om, och det är oerhört viktigt att politiker ska ge förutsättningar och ska fatta beslut om resurser, men vi ska definitivt inte bestämma vilken konst som ska produceras. Men med den förklaringen så kan jag hålla med. Det är självklart att det finns någon sorts myt om konstnärlig frihet som åtminstone är väldigt svår att se förverkligad. Men då är det väl kanske ännu viktigare att man faktiskt hävdar vikten av att det inte är politiker som ska bestämma vilken konst som ska produceras. Frihet, vi pratar ofta om två olika saker. Så yttrandefriheten, friheten från staten kanske. Och sånt där. Men det finns en annan frihet som man ofta pratar, frihet att kunna leva. Att ha en ekonomi helt enkelt. Så ekonomisk roll för konstnärlig frihet, vad säger du om det? Och det är den som saknas idag. De här siffrorna, nu har jag haft fördelen att höra på utfrågningen av Gunilla så att jag kan ju hänvisa till det. Men de här siffrorna som finns om hur lite bild- och formkonstnärer tjänar, de är förskräckande. Det är den kulturskapargrupp, den konstnärsgrupp som har sämsta villkoren i Sverige. Och då ska man veta att det finns en myt, och den är att kulturskapare tjänar rätt bra på andra områden. Den är också felaktig. Det finns ju naturligtvis både konstnärer och andra kulturskapare som tjänar bra, men de är så förtvivlat få jämfört med alla de som försöker att försörja sig på sin konst och sitt konstnärskap. Så att, och det blir klart en väldig ofrihet att vara tvungen att hela tiden överväga hur man ska kunna överleva på sitt konstnärskap. Och kanske dessutom få söka sig andra former av inkomster än genom sitt skapande. Och den ofriheten, den är inte enkel att bemöta. Men det finns ju några enkla krav, och jag tror att jag kommer mer in på dem i utfrågningen från KRO sen. Men det finns också en aspekt här med ekonomi och frihet. Alltså
påverkar ekonomin, alltså innehållet i konsten? Alltså hur förhåller sig en konstnär fri från krav från finansiärer? Och då menar jag även staten. Nej, det är inte lätt. Och det blir inte bättre av om det allmänna, vi tillsammans, samhället, dras tillbaka från ansvaret för finansieringen. Jag brukar få frågan om vad jag tycker om sponsring med kulturrådet ganska ofta. Och det är ingenting som jag tycker är något stort problem så länge vi har en kulturbudget som är tillräckligt stor och som finansierar tillräckligt mycket av den kultur som vi tycker är nödvändig för att samhället ska kunna fungera på ett bra sätt. Men om vi drar oss tillbaka från det, och där finns det verkligen sådana idéer idag, att vi ska minska den andelen och istället överlåta mer åt marknaden, sponsorer, de som har råd att bestämma vilken konst som ska produceras, då kommer vi få den verkliga ofriheten. Igår var jag på en debatt som Svensk Scenkonst hade om ungdomsförbundets syn på kultur. Liberala ungdomsförbundet sa exakt så. På sikt så ska staten inte ha en kulturbudget, utan det ska vara upp till andra att finansiera den kultur som skapas. Det är inte Folkpartiets syn, så att, tack och lov har det inte spridits upp i moderpartiet än. Men den finns där. Och det är sådana typer av idéer som jag menar skulle vara katastrofala. För det är den totala ofriheten. Att vi inte heller har en finansierad konstnärlig verksamhet som vi tillsammans har bestämt är så viktig så att vi faktiskt använder skattemedel för att den ska kunna ges uttryck. Jag tänker här att det finns, vi har pratat lite grann om en ekonomisk pengatvätt. Att vi skulle kanske vilja ha det i Konstklubb Almedalen, där pengar tvättas fria från krav. Och då tänker vi till exempel på det här med skapande skola och sådana, även Kulturbryggan har flera olika krav på konsten som skapas och effekter den ska ge. Men också så i privat finansiering, att så länge de här pengarna tvättas fria från krav, är de fria då? Eller kan de bli fria då? Skulle det vara så länge de inte tvättas från krav så är de inte fria. Alltså, så länge det, och det är klart att när det gäller sponsorer, privata sponsorer, så har ju de oftast det som brukar kallas varumärkestänkande med sitt sponsorskap. Att de vill på något sätt få ut någonting i alla fall. Att Volvo sponsrar Göteborgs symfoniorkester beror sannolikt på att man tycker att det är väldigt bra förknippas med det som Göteborgs symfoniorkester står för. Och någonstans så är det också ett krav. Alltså det finns också krav på att man får inte förändra den verksamheten allt för mycket, för då kommer de här pengarna att frysa in eller gå till någonting annat och så. Och det är just det, den ofriheten som jag menar är många gånger väldigt allvarlig att möta, antar jag, som konstnär. Att man faktiskt inte får möjlighet att göra det man vill, utan att man anpassar sig för att kunna göra det man kan överleva på. Men det är väl statliga pengar? Det, så är det ju absolut. Även om jag tycker att principen om armlängdsavstånd fortfarande har en väldigt stark ställning i svensk konst- och kulturpolitik. Och det är jag väldigt glad för. Så att det är inte så att Margareta Larsson-synen har något stort genomslag i riksdagen. Men den finns där. Och även vi som värnar om denna princip kanske ibland borde göra det på ett ännu tydligare sätt. De här myterna som vi har, de är medvetet ganska öppna. De balanserar mellan verklighet och myt och sådär. Och en sån är lite grann det du har kommit in här. Konsten ska tjäna samhället. Och frågan är lite grann, du har pratat om ganska mycket tidigare, om att konsten behöver ju inte ha någon tydlig mätbar effekt. Men varför finansierar staten konst om den inte har någon tydlig samhällelig effekt? Jo, det kanske låter märkligt, men så här uppfattar jag det. Att vi har idag en syn som framförs ibland på konst, att den ska ge andra effekter än att vara konst. Och det är inget fel i att man som bieffekt av en kulturpolitik kan se att det liksom leder till goda, positiva saker. Det är jättefint ifall man brukar säga att hälsa påverkas positivt av kulturupplevelser. Ja, det är väl jättebra. Och man brukar säga att det finns en ekonomisk lönsamhet kring konst och kultur. Och det är möjligt att det gör det på sikt. Och det kanske det gör ibland på kort sikt också. Och det är väl också bra. Men det är inte därför vi har konst. Och det är inte därför vi har kultur. Allt det där är bieffekter som aldrig får bli huvudsak när man pratar konst och kultur. Och det är lite för ofta som jag tycker att man märker det. Att konst ska vara lönsam. Konst ska fylla vissa syften för att därmed motivera sitt samhälle.
Men jag menar, och det tror jag att Gunilla också var inne på när hon pratade om konsten och kulturen som ett välfärdsbegrepp, att jag brukar, när jag är ute och pratar om konst och kulturpolitik, brukar jag så här, be publiken att göra ett litet tankeexperiment. Tänk er en enda dag utan någon som helst kultur. En dag, det är inte långt. Alltså 24 timmar. Ni vaknar på morgonen, ni får inte lyssna på musik, ni får inte titta på en tavla, inte en skulptur, ni får inte se någonting som liknar en teaterföreställning eller en film. Ni får överhuvudtaget inte ta ett danssteg på gatan, ni får överhuvudtaget inte utöva eller ta del av kultur under en dag. Jag lovar er att när ni går och lägger er den kvällen så tycker ni att det var en jävligt tråkig förlorad dag. Och det är så vi måste se konst och kulturen. Den är så viktig för oss. Och den måste finnas där. Och den måste vara tillgänglig. Och för att den ska kunna bli det så måste också alla vi som lever i det här samhället ha möjlighet att ta del av kulturen. Inte för att vi kommer att gilla samma sak. Några av oss kommer att tycka väldigt bra om viss typ av konst och kultur. Andra kommer att avfärda den. Och så ska det vara. Men vi måste få chansen att ta del av den för att kunna antingen gilla eller avfärda den. Och jag ska säga en liten anekdot om jag får bara dra den. Så min musiksmak har varit ganska enkel, om man får säga så. Jag är uppvuxen som punkare och hårdrockare och sådär. Och mina unga, de har fått höra den typen av musik. Och sen på senare år så har jag blivit väldigt biten av opera. Det är helt fantastiskt. Men det är verkligen i väldigt vuxen ålder som jag liksom har insett. Fan, vilken konstform. Det här är ju jättehäftigt. Och så vill jag överföra det till min son Max. Som aldrig har, skolan har ju helt misslyckats. Han har aldrig sett opera under 12 år i skolan. Han har aldrig fått chansen. Och jag har ju inte varit en bra förälder på det sättet. Så jag har ju missat det. Så jag tog med honom på Folkoperans föreställning av Richard Wagners Den flygande hovland. Det var det sämsta jävla skit jag hade gjort. Men det är ju verkligen inte en bra operaföreställning ifall man vill lära sig att opera kan vara expressiv skådespeleri. Att det kan vara drama och sådär. Så jag misslyckades kan man säga där. Men jag tänker fortsätta. För att det är så vi måste se. Att nu säger han att han vill aldrig komma med på opera igen. Wagner var inte hans grej. Nej, okej då, men då får vi väl ta La Bohème eller Carmen nästa gång så han får se någonting annat. Jag tänker inte ge upp, därför att han ska veta vad det är han tackar nej till. Och det är möjligt att han kanske inte heller kommer att gilla opera någon gång eller kommer att vänta med att göra det tills han är lika gammal som jag är nu. Men oavsett vilket, så vi måste få chansen att säga vad det är vi tar avstånd ifrån eller vad det är vi verkligen gillar. Tolkar jag det rätt nu då om jag säger att du som politiker har inga problem med att finansiera en konst utan att mäta den? Ja, det är rätt tolkat. Och det går inte, tycker jag, alltid, rätt sällan att mäta konstens betydelse och effekten av konsten. Och gör man det, då ska man inte göra det som till huvudsak, utan då ska man göra det som bisak. Att, ja, dessutom så kan konsten ha positiva effekter. Och när du sitter på utskottsmötena, är det precis så där du pratar med dina kollegor? Ja, Gunilla känner igen varenda ord. Det funkar. Nu är utskottsmötena kanske ibland lite mer formella och strikta kring betänkanden och reservationer och motioner och sådär. Men när vi diskuterar konst och kultur så nog känner vi igen de här diskussionerna. Och nog finns det en skild syn där. Och det är väldigt viktigt att framhäva den. För hela det här evenemanget, det utgår ifrån att vad skulle hända ifall Socialdemokraterna och Vänstern fick inflytande på kulturpolitiken efter valet. Och det kan jag säga att det är en helt annan konstsyn än den som idag företräds av regeringen, menar jag. Därför att den i stor utsträckning just utgår ifrån att konst ska vara lönsam, att kultur ska betala sig. Och det tycker jag är ett felaktigt perspektiv. Jag funderar på det här med en armlängds avstånd som jag får höra väldigt ofta. Vad innebär det i praktiken för en politiker? För mig innebär det att jag inte ska vara den som bestämmer vilken konst eller kultur som ska produceras. Och jag har inte heller förutsättningar att göra det. Det är inte mitt specialområde. Mitt specialområde är att tala om vad behöver vi för att samhället ska fungera bra. Hur ska vi som lever i det här samhället kunna må bra? Och hur ska det kunna omfatta alla? Det är liksom vad jag sysslar med. Och då är konst och kultur viktig. För att människor ska kunna må bra, uppleva saker, lära sig saker, ta del av saker. Men hur den konst ska produceras och vad som ska produceras, det ska definitivt jag inte avgöra. Det är väl i princip min tolkning av den principen. Den här lättillgänglighetsmyten då, den har vi pratat väldigt mycket om. Och det är någon som konstnärer möter väldigt ofta när man gör ansökningar, när man samarbetar med kommuner och regioner. Det måste tillgängliggöras, måste bjuda in 100 klasser och så vidare. Hur tänker du? Tillgänglighet, lättillgänglighet. Du pratar precis som opera. Förhållande till den till exempel. Hur ser du på begreppet? Konsten ska vara tillgänglig.
Nu när du ställer frågan så låter det nästan som tillgänglighet var någonting negativt. Men jag brukar använda tillgänglighet som det mest positivt värdeladdade ordet jag kan använda för den kulturpolitik jag vill stå för. Och då brukar jag dela upp den i tre delar. Det ena är att det ska vara en professionellt utövade kulturen ska vara tillgänglig. Vi ska kunna ta del av den. Det andra är att vi ska kunna utöva kultur själva. Trots att vi är jävligt taffliga många av oss och har ganska lite begåvning så ska vi få göra det. Därför att vi mår bra av att skapa även om vi aldrig skulle kunna kanske försörja oss på det. Och det tredje är det självklara tillgängligheten. Det vet vi allihopa. Att det finns ungefär 3 miljoner människor som har någon typ av funktionshinder. Och att göra konst och kultur tillgänglig för alla är viktigt. Men du lät ju ungefär som att du tyckte att det blev nästan ett hinder för konstnärlig frihet. Att den ska göras tillgänglig. Och det kan det möjligtvis vara ifall man känner att de kraven gör att man anpassar sin konst och kultur och sitt kulturskapande efter någon sorts tänkta krav. Men i övrigt så tror jag att det finns inte en konstnär eller kulturskapare som jag har träffat som inte vill att så många som möjligt ska ta del av deras konst. Alltså det är väldigt sällan i alla fall. Jag tror inte jag har träffat någon konstnär som säger att jag målar väldigt mycket men jag vill inte att någon ska se det. Utan det är tvärtom, det ligger liksom i naturen att som kulturskapare så vill man meddela sig med omvärlden. Man vill dela med sig och få människor att faktiskt ta ställning till någonting som man skapar. Så om jag förstår dig rätt, tycker du att det här är någonting kanske som konstnärer då inte behöver ta ansvar för? Alltså kan det här vara någon annans uppgift i samhället? Eller ska det här ingå i ansökningshandlingar och i processer där det är statliga? Jag är väldigt tacksam för att du ställer just den frågan. Därför att då får jag komma in på mitt favoritämne, eller ett av dem. Och det är den här jävla projektfixeringen som finns inom svensk kulturpolitik. Och det är inte bara kulturpolitik, men just eftersom det är mitt område nu då. Alltså att man hela tiden ska ansöka om och att man hela tiden ska anpassa sig till tänkta krav eller uttalade krav. Och så ska man liksom få möjligtvis i bästa fall projektpengar. Och sen så måste man ju redovisa så att det stämmer överens med det som man ansökte om. Och så blir det väldigt mycket administration och väldigt lite kreativitet och väldigt lite skapande. Och så dessutom så blir det ingen trygghet alls. Utan det blir en kort period så har man faktiskt pengar för att göra någonting och skapa någonting. Och sen tar de pengarna slut och så måste man ansöka igen. Och så. Det här är en projektsjuka. I en annan panel som jag hade så var det en museichef från Norrköping som kallade det för projektos. Och det här, alltså projektos leder i värsta fall till projektdöden. Och vi måste bekämpa denna sjukdom. Vi måste medicinera mot den. Och vi måste se till att konstnärer och kulturskapare faktiskt får rimliga villkor utan att alltid behöva ansöka om projekt. Så vad är alternativet? Jo, det är ju att konst och kulturen får större utrymme. Och att vi faktiskt satsar pengar på att konst och kulturen i mycket större grad ska finnas naturligt. Och där finns det ju väldigt många bra beslut som har fattats men som inte följs. Och där kanske vi också kommer att komma in på 1%-målet till exempel. Att 1% av kostnaderna för investeringar i infrastruktur och större byggnationer ska gå till konst och kultur. Konstnärlig utsmyckning är oerhört viktig i skapandet av samhällen, i skapandet av miljöer. Och tyvärr så följs inte 1%-regeln idag. Den infördes 1937. Jag är så fascinerad över vilka framsynta politiker som faktiskt fattade beslutet en gång i tiden. Men tyvärr så ser vi att allt för ofta så följs den inte därför att den är bara en rekommendation. Den är inte bindande. Och där skulle ju faktiskt konsten få mycket större utrymme om vi bara följde de beslut som en gång fattat. Tack ska du ha. Och här ser jag en perfekt övergång. Men Melodiradion. Stanna kvar. Tack.